Tack. Och så har livets bergdalbana tagit Kent Ekeroth till topparna i Dalarna. Sverigedemokraten Kent Ekeroth blir nytt oppositionsråd i Region Dalarna. Fast han är väl skåning? Nej, nej, nej. Han är dalmas. Han flyttade dit för 2 dagar sedan. Han är tydligen skriven på ett vandrarhem. Nej, inte ett invandrarhem. Där vill han inte bo. Tack, men nej, tack. Nej. Men alltså, vilket roligt initiativ av väljarna i Dalarna att rösta in en känd skånsk partiprofil. För de har väl röstat på honom. Alexandra Börjesen från Ludvika, Sverigedemokraternas andra namn på listan till regionfullmäktige, lämnar nu partiet i protest efter att den kontroversiella partikollegan Kent Ekeroth fått uppdraget som oppositionsråd fast han inte stått på valsedeln. Väljarna hade inte röstat på honom. Men först, varför kommer då förtroendet till Kents förtroendeuppdrag? Det kommer från partiledningen som i sin tur har stulit det från kandidaten Alexandra Börjesen som i sin tur har fått förtroendet av väljarna som faktiskt röstade på henne. Så ja, man kan fatta att hon inte är glad. Alltså jag bara känner, jag har ju jobbat på att få väljarna. Jag har värvat nya medlemmar och det känns att man var bara ute efter det. Och sen att man skulle bli skrotad på det viset, eller hur ska jag säga. Men jag tycker det känner mig utnyttjat helt enkelt. Aha, det är ju en ny nivå av snålskjuts. Hon har vunnit Vasaloppet, men när hon passerar mållinjen så ser hon att Kent Ekeroth redan står på prispallen. Men hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Fråga SD Dalarna som bytte ut henne. De verkar inte vara snälla mot varandra i SD. Alltså. Så här säger hennes partikollega där i Dalarna. Kent Forsner Hell heter han. Han heter Hell. Okej. Okay. Hon är bara kvoterad. Ja, inröstad heter det väl egentligen, va? Eller? Men okej, okay, Mr. Hell. Vad är det mer du avskyr med den här starka kvinnan? Ja, det är ju att hon bara är tandhygienist. Kent tål inte det att hon är tandhygienist eftersom han 7 dagar i veckan ju vaknar med sockervadd runt munnen. Men... Nej, men jag bara så att vi hänger med. Att hon har kompetens som kan behövas i regionen, som ju till exempel har ansvar för tandvården, det kan man räkna ut med munnen. Men Kent Ekeroth, ja i och för sig, han har ju bidragit mycket till vården, framförallt med patienter. Men är han insatt i själva vårdandet? Han säger att han inte är så insatt i sjukvårdsfrågor. Ja, jag tror inte det är ett problem. Nej, vad skulle problemet vara? Kanske att du inte bor i Dalarna, att du inte kan något om vård i Dalarna, att du har trängt undan en kvinnlig partikamrat och att du inte har fått några röster.